Ja, Matti Solim direkt efter tappet hemma från 3-1-ledning till förlust 3-4. Vad säger du om sista perioden? Nej, jag ska säga, jag tycker vi försvarar oss rätt bra. De skapar inte så jättemycket, men de har lite mer puck än oss och pressar på. Får väl ett lite turemål. Och så är det väl en icing där för 3-3 målet och så blir Borsa ut och så får de med alltså ett mål till och då. Ja, tråkigt, bittert just nu. Det kändes ganska säkert med Frölunda ögon sett halvvägs in i tredje perioden. Vad är det som händer där egentligen, enligt ditt sätt att se på det? Ja, svårt att säga, men jag vet inte, det är som du säger, jag tycker det känns bra egentligen. Vi jobbar hårt och sånt, men de får två kasser där och där vinner de. Två matcher kvar innan uppehållet nu. Vad säger du om dem? Nej, det är bara att ladda om och göra två bra matcher och förhoppningsvis kommit med 6 poäng, så är det bra. Och sen har ni European Trophy i slutspelet där i Österrike. Vad ska vi ha för förväntningar på Frölunda, tycker du, i detta slutspel? Nej, vi kommer att gå för att vinna varje match och måste ha det som förväntning.